Hörru du, det räckte inte ända fram, men vad, när du ska summera den här matchen mot Zagreb, hur låter det? Att vi har några individualister som är helt fantastiskt skickliga idag. Tänker på Pontus, bland annat Jansson. Dusan gör några viktiga räddningar också och håller oss kvar. Det generella kvaliteten och energinivån i laget. Och sen det absolut fantastiska stöd vi fick på läktaren idag. Det var precis det vi behövde. Och jag önskar som tränare att man kunde ha fått springa in och ta bollen med händerna och kasta in den i mål. 26 minuter kvar, då gör ni 1-0 och 9 minuter kvar, 2-0. Men det fanns faktiskt 3-0 chans också. Ja, det var både 3 och 4 riktigt bra chanser. Vi har 2 nickar i jättefina lägen och vi har ett skott från distans och, som man får rädda och en retur som är jättefarlig. Och sen ytterligare några hörner på det och så skott utifrån som inte riktigt kan toucha och har någon friläge där också har vi för fasen. Så det var nära ett mirakel, eller? Ja, det var nära. Så. Du, nu blir det Europa League. Hur ser du fram emot det? På vilket sätt tar ni den här matchen mer in i det spelet? Ja, det är ju viktigt att jag som tränare sänder budskap till alla nu att det här blir vi naturligtvis starkare av, även fast det är lite deppigt nu. Men vi har bevisat för oss själva här nu, spelare, tränare, ledare, fans, att vi kan spela skjortan utav riktigt bra lag här hemma. Och den upplevelse som vi har här tillsammans idag är någonting som vi kommer att kunna uppleva även i Europa League. Och det är klart, det ser man ju fram emot. Så, och nu när vi har lite mer erfarenhet innanför västen, kan man säga så. Du får säga vad du vill. Ja, det är det som är fördelen i TV. Så är det klart att vi ser med tillförsikt och glädje fram emot det äventyret utan snack.